Hej Gunnar. Hej. Var är vi nu någonstans? Vi befinner oss på Birka på Björkö i Mälaren. Vi har står i utkanten av Svarta jordentområdet som är här till höger om mig. Vi ser Borg och Ansgarsmonumentet uppe i fonden. Om vi vänder oss åt andra sidan så ser vi början på det stora gravfältet Hemlanden. Och det är här uppe som vi håller till just nu. Och det är ett vikingatida komplex alltihop det här på Birka. Ja, det är det. Vi har, eller man pratar ju om att Birka grundläggs någon gång i mitten på 700-talet. Och sen exakt när det upphör är väl lite ovisst, men under sent 900-tal. Ja, ska vi gå upp och titta på gravfälten då och utgrävningen? Absolut, det gör vi. Kan följa efter mig. Så Historiska museet har ett projekt här också på Birka nu. Ja, det stämmer. Den här undersökningen som vi genomför nu, det är en del i det projektet som handlar om aristokratiska kvinnor och kvinnors gravar. För att vi gräver ju här och undersöker en kammargrav som Hjalmar Stolpe undersökte redan 1879. Och det är en av de rikaste kammargravarna som han grävde ut på Birka under sina sessioner här. Och vi vet att det har funnits en kvinna i den här graven med. Men vi har massor med frågor kring både Hjalmar Stolpes undersökning, kring graven som sådan. Och huruvida kvinnan var ensam i graven eller om det fanns någon annan person där också. Ja, så man kan säga att själva gravkammaren i högen, den är redan utgrävd. Men det finns mycket mer som man kan upptäcka här. Ja, man kan se från den tidigare karteringen att söder om den stora högen så ligger det som en mindre, flackare, rund stensättning. Den stensättningen grävde inte Hjalmar Stolpe ut. Så att i vår undersökning här, där vi också vill kontrollera relationen mellan högen och de omgivande ytorna, så kändes det naturligt för oss att förlägga ett undersökningsschakt över högen och ner över den här stensättningen också. Just för att se hur förhåller de sig till varandra. Är de samtida? Är högen yngre, det vill säga överlagare än stensättningen? Eller är det omvända förhållandet? Ja. Så man kan säga att de här stenarna som man ser här framme nu, de begränsar förmodligen någon fas i alla fall av den mindre anläggningen. Ja, det är det. Man skulle kunna kalla det för kantkedjestenar till den då. Jorden, jag vet inte hur pass väl det framträder på filmen här, men jorden är otroligt sopbemängd och innehåller sot och kol och väldigt mycket ben. Både obrända ben och brända ben. Ja. Nu har vi ändå inte undersökt någonting av den här stensättningen, utan vi har bara rensat på ytan. Ja. Men det var det här som det hittades också, en yxa och ett svärd, är det inte så? Precis. Direkt under grästorven, bara några centimeter under grästorven, så kom svärdsklingan fram till ett vikingatida svärd. Ja. Och det svärdet var omböjt och i själva böjningen så låg också en vapenyxa, en skäggyxa av ganska ovanlig typ faktiskt. Med birkamåttmätt i alla fall. Ja. Vad är det du gräver här då, Kerstin? Jag försöker rensa här i precis emellan den stora gravhögen och den här anläggningen. Och försöker komma ner och se om det fortsätter komma såna här stora stenar som kan höra till en kantkedja. Men det som finns här, det är ju mängder av obrända ben, djurben. Ja. Alltså, bara kryllar av dem. Mm.
Oj, oj, oj. Det här har vi kommit fram på en timme ungefär. Två stora påsar med ganska stora fragment. Var käke. Mm, vad kan det vara, en gris eller en ko eller något sånt där? Eller får eller någonting. Mm. Ja. Får ju osteologerna sen avgöra. Mm. Men du har fått lite information kring benen redan och det är alltså slaktdjur. Det är nötboskap och det är får och det är gris som förekommer, som de har kunnat se bara genom att titta snabbt på det. Ja. Så det är inte de här djuren som man vanligtvis annars kanske påträffar i begravningssammanhang som är rituellt dödade eller ingår i gravbålen och sådana saker. Nu är det inte här bränt överhuvudtaget, så har det aldrig varit fallet här. Nej. Och det antyder också att det är någon form av aktivitet som har pågått över den här flacka ytan i anslutning till högen och som har avsatt allt det här. Ja, som någon slags rituella fester kanske i anslutning till den stora graven. Ja. Som vi sa, så känns det lite grann som att den här stencirkeln eller stensättningen har ett förhållande, har ett samband med högen. Även om vi kan se tydligt att högens fyllning överlagrar delar av det, så ligger de så nära varandra och är inte, vad vi kan se än så länge, avgränsade från varandra, utan det är snarare att de har konnektion. Mm. Ska vi gå upp och titta på själva högen också? Absolut. Vad ni har hittat där? Ja, vad är det vi ser här nu då? Ja, dels så ser vi kanterna av Hjalmar Stolpes undersökning och vad som är spåren efter den i form av en grop i centrum här. Och sen har vi grävt ner i hans igenlagda schakt för att finna spår efter träkammaren. Intentionerna här i den här undersökningen är inte på något sätt att tömma den här kammaren och få fullständig klarhet i hur det ser ut på botten på något sätt. Men vi hoppades på att kunna finna material i Stolpes raseringsmassor som han har slängt ner i gropen som antyder sträckningen på den mera exakt och så. Vi har försökt att jaga fram kammarväggarna. Det ska vara en träkammare som står här i. Mm. Men det har varit väldigt svårt. Men djupt ner i de här schakten så kan vi också se att rester av organiskt material. Och då befinner vi oss på ett djup som gör att vi misstänker att här är vi åtminstone nere, kanske i bottenregionen av den forna träkammaren. Ja, det ser nästan ut som hål efter stolpar eller något sånt där nere. Ja, precis. Och det är jättespännande, för då kanske de ingår i väggkonstruktionerna till kammaren eller någonting annat. Men vi har också hittat spår av stolpar, vad ska man säga, i gravhögen och i kanten av gravhögen, va? Precis. Det är en av anledningarna till att vi gör den här undersökningen också, att kontrollera hur själva högbygget i sig är tillkommet. Då, va? Och där har vi då lyckats få fram kärnrösorna till högen, men också finna spår av stolpar i kanterna till kärnrösorna som kan antyda konstruktioner runt högen. Så det är som att det kan ha funnits en träbyggnad eller en slags takkonstruktion kanske till och med över den här kammaren eller högen då. Så kan det mycket väl ha varit. Ja, tack Gunnar. Det här verkar ju jättespännande. Ja.